oj, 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 oj. Oj, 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 nu kommer kameran. Vi har en del av smärgen i mitten. Gå bra, Arsbyshör! Går det bra med korv? Nej. Jag vill ha plankstek? Ja. Jag har gått hem. Jag fyller år på måndag, bara så ni vet om det. Fyller du år på måndag? Ja, det är det inte någon annan som fyller år på måndag? Du får ett litet utbrott på dig och antyder att du är en dålig förälder. Kolla, hon är också en ballong förbi. Ligger bort dig. 12 minuter. Vad har vi för tillagsmanet? Men kom hit då! Eller blir vi generalen nu? Titta så rädd han är. Han vits inte. Vad jag vet. Han kanske inte har överlevt att berätta historien till dig. Jag tar så det var bara på ena sidan. Herregud. Jag stereoanläggning. Ja. Kanske surroundsystem. Ja. Jag ska ställa sig runt. Det är 2-0 här också. Jag vill ha bakom mig. 2-0 här. Det är en riktigt dålig sjö det här. Nu jävlar. Åh helvete. Åh herregud. Åh i helvete. Då får du en dömlig klubba. Håll vilken båt! Håll
Men herregud! Hittar vi klappa? Ja, det är bra. Oj. Herregud, vad jag är imponerad. Herregud. Let's go.
vatten. Oj. Nej. Jo, lite vatten. Du, varannan vatten. Jag tror hon behöver 20 vatten. Ja, oh, har ni vatten till henne? Varannan cider. Där har vi glas. Oj. Har ni glas också? Ja. Har hon behöver ingen glas, hon kan dricka direkt i dunken. Lägg dig här så blir jag. Öppna kranen bara. Är vi klara nu? Ja, du ska vi dricka lite vatten. Nej! Då. Jo! Okej! Okay. Ett glas i alla fall. Kommer ni torka upp klockan 08 imorgon? Ja! Vad fan, när kommer det? Där kom det. Oj! Akta! Oj, nu är jag här. Det lät inte alls bra. Låter som nu, hon kommer också. Är vattnet? Jag har också vatten. Nu flödar det. Oj, det kommer. Oj, oj, oj. Jag får också. Ja, duktig nolla. Varsågod. Känns det bättre? Där var du. Jag kan det här. Dansa. Ja då. Är det en volym 2-pangare? Ja, jag tror det.